20, uppgift 20 eller 9 eller 3. Frågan här, Jasmine eller Jasmine, Jennifer och Julia har alla löst samma ekvation, men de har fått olika svar. Vems lösning är rätt är frågan. Och sen vilka fel gör de andra? Ska vi lösa först i två olika sätt eller nej? Det behöver vi inte. Jo, det kan vi göra. Okej, okay. Det är det. Två olika sätt jag ska lösa. 2 multiplicera x upphöjt med 5 är lika med 15. Multiplicera in till båda termer så har vi 2x upphöjt med 10 är lika med 15. Addera med 15. Addera med 15. Så har vi 2x är lika med. Nej, addera med 10. Förlåt. Addera med 10. Så 25. Dividera med 2. Dividera med 2. Då får vi x är lika med 12,5. Och det är Julia som fick samma som jag. Kan vi göra på annat sätt? Ska vi titta. Så har vi 2. Dividera med x upphöjt med 5 är lika med 15. Om jag dividerar båda led med 2 direkt, därför jag har multiplikation ändå, så det blir här blir 1, så har jag x upphöjt med 5 är lika med 7,5. Addera jag båda led med 5, med 5, så har jag x är lika med 12,5. Det är också 12,5. Så vi tittar nu då, vad gör det om de Jasmine och Jennifer? Det är Julia som gjorde rätt, kan jag konstatera nu, därför jag har läst 2 gånger nu. Jasmine, vad gjorde hon för fel? Okej, hon subtraherar båda led istället med 10. Och det är inte så bra. Det där är felet, här är felet. Man måste ta motsatsen. Okej, vad gjorde Jennifer för fel? Ja, där kommer den. Man måste multiplicera även med 5. Hon glömde göra det. Det är fortfarande 5 där. Mm.